I den 93:e matchminuten lyckades han forcera in målet för Ljungskile. Alexander, beskriv dina känslor nu efter matchen. Ja, det är extremt glad, helt klart. Det är speciellt match mot Gais. Det är lite prestigematch för oss här i runt Göteborg. Så det är riktigt kul. Ska vi ta och kolla på det där målet som gav 3 poäng till slut? Får du, ja, jag tror inte det var världens snyggaste mål, är det inte verkligen. Men det kan bli jätteviktigt i alla fall. Åh, herre. Ja, precis. Första gången gick inte så bra, men du fick en möjlighet till. Och då var nej, du säker. Precis. Det, vad tycker du spelmässigt om den här matchen? Ja, det var ju väldigt svängigt. Ja, första halvlek var riktigt bra. Felfri kan man säga, verkligen. Vi skulle kanske avgöra hela matchen i första halvlek. Vi hade 2-3 riktigt, då gick på knäna. Och sen i andra halvlek, jag tror det var någon individuella misstag där från våra backlinje. En kort pass och sen blev det någon situation. Vi ger dem vinden i vingar och de är ett bra lag. Liksom, så, ja. Och det kom ju 2 väldigt snabba Gais-mål. Det verkar nästan som att ni i Ljungskile var lite chockade efter de där målen. För det dröjde länge innan ni kom igång. Ja, precis. Det kändes att vi började bra andra halvlek också. Att vi hade kontroll första 10 kvart som vi kom överens i halvlek. Att vi ska inte ge dem någon chans att de kommer tillbaka. Men helt plötsligt kom det en misstag och de tog över helt och hållet. Kändes så i alla fall. Men ja, jag vet inte. Första halvlek var riktigt bra, så tog vi det med oss. Och de här matcherna mot Gais är alltid svåra, alltid jämna. Så är det. Vi säger grattis Alexander till målet och till 3 poäng. Tack så jättemycket.